här. Vi gör någonting kul att berätta för er. Jajamän, det är nämligen så att vi är ambassadörer för Oribo. Tada! Yeah! Om du går in på deras hemsida nu, oribo.com, då kan du vinna en. Och det är inte vilket som helst, det är precis den här som jag har signerat. Inte illa. Gör det nu på en gång. Gör det. Hej då! Hej då!